Det gäller att försöka vara lika tuff och cool som i drömmen. Nu ska vi se. Tuff. Tuffsig. Tuttelitut. Tuffs. Tofs. Tofsvipa. Tuff. Här har vi tuff. Och tuff. Sen måste vi ha cool också. Jag söker på cool. Kolera. Kolgruva. Koldolmar. Kolsoppa. Kollega. Kollegerblock. College-tröja. Kokorio då. Varför finns det inte cool för då? Så se, kokosnöt. Kokosmjölk. Vad är det här för någonting? Mellankolisk. Vad fan är med mellankolisk, vet du? Det får duga med det. Mellankolisk. Aktivera. P.O. Nej. Vad fan är det här för någonting? Det här kan inte vara rätt nu, eller? Nej. Vad fan är med mellankolisk? Det betyder ju något helt annat, det kommer jag på nu. Fan i helvete också. Hur fixar man det här nu då, vet du?